allting tagit vägen. Vart? Vad har hänt med det? Jag har glömt allting. Glömt allting. Allting flyter ihop i huvudet på mig. Jag minns inte längre vad fönster eller tak heter på italienska. Jag glömmer allting! Jag glömmer hela tiden! Och livet det försvinner, det kommer aldrig igen. Och vi kommer aldrig, aldrig att flytta till Moskva. Jag förstår att vi aldrig kommer att flytta. Så olycklig. Jag kan inte arbeta. Jag tänker inte arbeta. Det räcker. Det räcker. Jag har varit på telegrafen. Jag arbetar nu i stadsfullmäktige och jag hatar och jag föraktar allt jag har fått att göra. Jag är redan 24. Jag har arbetat där i flera år och jag har blivit tom i huvudet. Jag har blivit mager, jag har blivit ful, jag har blivit gammal. Och ingenting får jag ut av det. Ingenting, ingen glädje. Och tiden går. Och det känns som att jag kommer allt längre och längre ifrån det verkliga vackra livet. Som att jag försvinner. Allt längre ner. I någon sorts avgrund. Och att jag... Att jag fortfarande lever. Att jag inte har tagit... Att jag inte har tagit livet av mig ännu. Det förstår jag inte. Jag gråter inte. Jag gråter inte. Det räcker nu. Titta på mig! Jag gråter inte längre! Det räcker. Det räcker.